Kollegahjälpen är den bästa hjälp man kan få i en sån här olyckssituation. Man kan prata med både vanliga människor och få experthjälp. Speciellt man har en miljon frågor om allting som händer runt omkring. Mitt råd till dig som också har drabbats. Ta all hjälp du kan få. Man är ingen stålman utan man måste prata om det här. Och prata, det är det enda som hjälper. För ett av samhällets viktigaste yrken finns hjälp att få efter en svår händelse. Ring oss om du råkat ut för en trafikolycka eller ett överfall i arbetet.